14-åriga släpper en tår. Jag kutar ner genom skolans korridor. De puttar och slår på mig och kallar mig för ord som jag ej förstår. Snart så ligger jag fan i mig på vår. Är det ingen som förstår hur jag mår? Andra veckan jag får stryk varje dag. Är det ingen som vill ha en lojal vän som jag? Jag glider in till rektorn och berättar hur jag mår. Där kommer det mer än en tår. De fattar ingenting. De är så snälla och rara, men för i helvete måste jag förklara hur det är. Kan du sluta le din lilla subba? Efter alla år och erfarenheter är jag mogen nog så det behagar. På högstadiet skaffar man en nyhet om gängets krets, men den svalnar. Då var vi i alla fall ett gäng jävligt tajta snubbar som idag är utspridda över land och rike. Det är i alla fall mina gubbar. På den tiden kände man sig kung att få vara gäng, dragandes runt på stan fulla och bara vara peng. Funderandes på våra gärningar och kliv, hur dagen och framtiden skulle formas till en ny strid. Med nya hinder och tankar dök upp till ytan, som man var tvungen att ta ställning på djupet under ytan. Så långt och djupt som jag gick, gick ingen annan. Det blev en helt ny grej, resten av mitt liv var jag evigt märkt i pannan. Hela den grejen blev helt fel, jag dulde det med bandan. Vart tog den gamla Wix-vägen? Försvann han? Åter till de gamla dagarna i våra liv. Så faller stenarna på plats och jag ångrar inte mina kliv. Sommarlovet är här, det är dags att man lär av de stora grabbarna. Krimma, det är mitt jobb och kommer bli min död. 30 bast och sitter bakom lås och bom. Vart kom det felande klivet i mitt liv? Så här har det inte varit och så här ska det ej förbli.